Då ska vi prata om den här modulen. Ja. Modul 1. Och du har sett välkomstfilmen. Och inför varje modul så kommer vi göra en om modulen. Mm. Så att vi får en liten up to date. Och nu har vi vår lilla dator här vi kan titta på. Och om vi går in på modul 1 och så kan vi gå igenom och se vad vi ser där. Presentation av oss blir det ju. Mm. Vi kommer presentera oss. Bara en bakgrund, historia, varför vi hittar igång och vad vi tycker är kul med detta. Vi kommer att tala en hel del om varför spelar man på gången. Mm. Den tycker jag är viktig. Som ett fundament, en grunddel. Också i vilka sammanhang. När kan du spela den gång? För vem? Mm. I vilka sammanhang? Don kommer vi prata om. Vår mentor. Mm. Och gångmästare, vad är det för någonting? Och hur blir man en sån? Hur man väljer gång, hur man väljer klubba, vad man ska tänka på där, hur man vårdar sina klubbor. Och sen har vi ju för pedagogikstrukturen då, så har vi också på slutet där har vi ju en sammanfattning av modulen och ett litet kunskapstest. Just det. Ja. När man börjar en gångkurs så är man ju oftast väldigt sugen på just att börja spela gång. Och det är vi medvetna om. Ja, man vill liksom få det direkt. Ja. Men däremot modul 1 har vi ändå lagt, den är teoretisk helt och hållet. Ja. Men det är för att pedagogiken ska följa igenom kursen. Och man behöver ha med sig de här innan man egentligen. Ja. Så vi kan lova att du kommer att få träna mycket gång. Ja, det kommer att komma. Så att det blir lite teori nu i den här modulen. Mm. Modul 2 börjar vi med det praktiska sen. Ja.